På Rammis camp i Stockholm. Tank race. Kört några ronder. Efter första gången i skolan, du var armbåren, bam, satt jag fast. Då blev det så. Ja, precis. Det var ju så jag gick första gången. Men andra gången, jag var så rädd. Så han drog armbåren. Vad fuck, jag får inte den fast när jag armbåren. Det var såhär. Ja, jag vet. Vad fan, jag vet inte vad jag menar. Jag satt bara. Det är normalt. Man måste ta en risk som man är redan har fattat. Ja. Alltså det är hemlig snack här, vad gör du?